Jag står vid Eriksbol och blickar ut över fälten vid Märsta, Dyö och Ulanda. Och längst bort så ser jag Kristinehamn med kyrkan i centrum. Ja, Kristinehamn var och är fortfarande ett centrum för frireligiösa samfund i Sverige. Tillsammans med Jönköping och Örebro. Följ med på ett besök hos någon av dem. Men innan vi gör det så vill jag göra en vandring ute i naturen och se den besjälade naturen samtidigt som vi lyssnar till psalmsång av Helena Länstring. En psalm som är skriven av Carl Johan Rosenius i mitten på 1850-talet. Han var med och bildade Evangeliska Fosterlandsstiftelsen. Och psalmen, ja, den heter Var jag går i skogar, berg och dalar. Var jag går i skogar, berg och dalar följer mig en vän, jag har hans röst. Han osynligar men till mig talar stundom varning, stundom tröst. Han min hede gick för mig i döden, men han lever i all evighet. Sina får han följer, vårdar, föder med osäglig trofasthet. Sina Thomas, då är vi inne här i samlingssalen, vad kallar du den för? Ja, lokal brukar vi säga helt enkelt. Och framför oss här har vi Frälsningsarméns symboler. Ja. Ja, vad betyder de här symbolerna som är på det här emblemet bak fram? Ja, det finns ju en hel del här. Det är ju Frälsningsarmén förstås. Ja, helt givet. Ett kors, det påminner ju om Kristi kors.
F-et, det står för frälsning, inte för frälsningsarmén som man kanske kan tro, utan för frälsning. Men svärden då? Svärden, det påminner om att det pågår en kamp för det goda mot det onda. Och det kan man bestrida med svärd alltså? Det är ju en symbol. Ja. En symbol för striden som pågår. Sen har du en krona längst upp. Ja, vi är ju utlovade ett evigt liv. Och det är en påminnelse om den här kronan som vi ska få en gång i himlen. Och texten sen då, blod och eld. Blod och eld, Jesu blod och andens eld. Andens eld, det är den alltså heliga andens eld. Till höger där, ovanför pianot, där har du fanorna, två stycken. Två stycken fanor, ja. Ja. Med tre färger. Vad symboliserar färgerna? Rött, gult och blått. Rött, det röda, det symboliserar ju Jesu blod. Ja. Det gula, andens eld. Och den blå färgen, det handlar ju om helgelse, själens renhet. Ja, ja, frälsningsarmén, det kallas ju lite grann av helgelseförbund också, gör det inte? Ja, men helgelsen är viktig i frälsningsarmén. Ja. Blod och eld står det igen då. Så står det 48 mitt i det gula fältet. Ja, det är kårens nummer, Kristinehamns kårs nummer. Det är alltså den 48:e kåren som öppnades i Sverige. Hur många kårer har frälsningsarmén i Sverige? 167 är det idag. Ja, mer eller mindre i varje större och mindre stad. Ja, kan man säga. Ja, du. Kan vi sätta oss och prata lite mer om det? Vi kan sätta oss här uppe och prata. Ja, Thomas, den här byggnaden kallas ju för borgen, va? Ja, det stämmer. Men är det en kyrka i vanlig mening? Ja, det kan man säga. Vi är ett kristet samfund. Kristet samfund, ja. Det finns ju ingen statskyrka idag heller, utan det är också en fri. Vi är fria allesammans. Kyrkor, ja. Allesammans. Men ni kallas, församlingen som sådan kallas för kår, va? Vi kallas för kår, ja. Varför det då? Har du något bra svar på det? Nej, det är väl, har väl att göra med det här militära vokabulären som vi använder. Ja, vi ska återkomma till vilka andra militära kanske. Mm. De som predikar, du tillhör de som predikar, va? Ja. Är du prästvig? Nej. Nej, det är inte. Det är jag inte, men jag är däremot ordinerad frälsningsofficer. Ja, då har du en viss utbildning bakom dig, förstår jag. Det har jag. Jag ska återkomma kanske till det och din egen person till igen. Frälsningsarmén, den bildades, vad jag vet, i England. Ja. När? Det var på 1860-talet. Ja, redan då. Mm. Och när kom den till Sverige då? 1882. Hölls det första mötet. 20-tal år efteråt, ja. Och Kristinehamn då? Hit kom armén så tidigt som 1888. Alltså 6 år efter den startade i Sverige. Ja. Men det kanske beror på att Kristinehamn är, eller har varit, inte minst, väldigt frikyrklig av sig. Det kan hända. Ja. Den här kåren, hur många soldater? Heter det inte soldater? Det heter soldater. Det finns 78 soldater i våran rulla här. Ja. Finns det något mer? Några medlemmar? Som är... Det finns några civilmedlemmar också. Det är något som har kommit på senare år. Man... Civilmedlemmar? Man... Utan någon speciell anknytning alltså? I övrigt? Ja, man behöver inte bära uniform, men man känner att man ändå vill ha sin tillhörighet i frälsningsarmén. Sen har vi ju medlemmar i Hemförbundet till exempel. En kvinnoorganisation. Som har mellan 70 och 80 medlemmar. Ja, det har. Vi har en hjälptrupp också. Där finns Eva-träffar, där finns Måndag för män. Som är andra grupper som man kan gå till. Du sa en del civil medlemmar, men du bär uniform. Jag bär uniform. Och det gör soldaterna också? Soldaterna gör det också. Och du har en militär grad? Ja. Vad är det? Det är kaptens grad. Ja, fast egentligen har du två stjärnor bara. Ja, men... Den svenska armén är två stjärnor. Ja, men vi är lite sparsamma i frälsningsarmén. Nej då. Ja. Vi nöjer oss med två stjärnor. Okej, du. Kårchef. Har ni någon mer officer i frälsningsarmén? Kristinehamn än du? Nej, det finns det inte. Kårchef, alltså lokalt, va? Ja.
Vem är chef i Sverige då? Det är Rolf Roos som har kommendörsrang. Kommendör, det är egentligen i det militära i Sverige, det är marinen där, men det, ja, det hänger inte ihop riktigt. Det hänger inte ihop, det är lite, ja, lite annorlunda ibland. Var finns den högsta befälhavaren, vi så kallar han för? Generalen, han sitter i London. Där egentligen Frälsningsarmén startade en gång i tiden. Ja, just det. Ja. Ja, Thomas Linderholm heter jag. Nej. Landerholm naturligtvis. Ja, just det. Förlåt mig. Ja. Jag måste få säga fel. Ja, ja. 43 år har jag hört att du är. Ja, de säger det. Ja. Varifrån kommer du? Jag är sörmlänning, kommer från Katrineholm. Ja. Började du fräsa med det? Ja. Hur länge började du då? Jag hade ansvar för kåren lite på min fritid i 6 år. Ja. Och sen då? Sen bar det iväg till Norrbotten i 3,5 år, till Luleå och till Boden. Hur länge har du varit här då? Hit kom jag i juni 2002. Ja. Det verkar som att ni flyttar mellan olika kårer. Vi gör det. Ja. Vad beror det på då? Ja, förr i tiden då var det ju väldigt täta förflyttningar. Och det var ju en tanke att man inte skulle stelna till, utan att man skulle hålla den här glöden uppe och komma till nya ställen. Få nya intryck. Ja. Och sen var det ju också så att det var ju olika på platserna. En del platser var ju väldigt tungarbetade. Vilken utbildning har du för det här? Jag har genomgått Frälsningsarméns officerskola. Och det har jag gjort på distans. Vad läser man då? Man läser bibelkunskap, man läser religionshistoria och samfundskunskap och homiletik. Och förlåt, vad sa du? Homiletik, det handlar om predikokonst. Ja, det måste vara. Ja. Diverse fler ämnen också. Jag förstår att ekonomin kan vara knapp i en sån här kår. Det kan det vara. Hur får ni pengar? För verksamheten? Ja, soldaterna är ju med och stöder genom soldatbidrag, kollekter, insamlingar, vi har fester, en stor julmässa, snart är det dags för skördefest. Och så har vi vårt café som är en stor samlingspunkt som också bidrar. Ja, den är ju både inne och ute, nu hela sommaren, den här fina sommaren 2003, då har de suttit här varje dag. Jajamensan. Ja, det är en dag de inte gör. Inte måndagar. Så sitter det samma människor som, ja, kommer tillbaka, ja, och trivs här. Ja, de trivs här. Och får mötas. Deras samlingspunkt. Ja. Har ni något utbud för dem utöver kaffe och dopp? Vi har sångstunder på onsdag förmiddagarna. Men det är inte direkt i samband med kaféet alltså? Det är på kaféet. Ja, men inte i samband med det här utomhus har ni inget till. Nej, det har vi på lördagarna. Sommartid sjunger vi utanför. Ja. Det är vad vi har. Varför blev du frälsningssoldat? För mig finns det inget alternativ, utan jag har alltid känt mig hemma i Frälsningsarmén. Ja. Jag har aldrig. Och så tror jag det är för medlemmar i alla kyrkor och samfund. Frälsningsarmén är ju väldigt känd för bra musik, eller ska jag säga glad och hurtig nästan musik alltså. Ja. Det finns, jag har läst någonstans att någon har sagt att varför ska djävulen ha de bästa melodierna? Ja, det ligger väl mycket i det. Man lånar ju i början världsliga melodier och så satte man kristen text till dem. Vem är som svarar för musikkåren i Kristinehamn? Musikmästare här är Palle Blomgren. Ja, många är i musikkåren? Det är 14 musikanter ungefär. Thank you.
Oj. Det här kallar du alltså för lilla rummet. Lilla salen. Soldatrum säger vi ibland. Ja. Kan vi sätta oss eller ställa oss där fram och prata? Det kan vi göra. Och så finns det. Mm. Ja, det var väldigt stilfullt allt som finns här. Uh-huh. Man kan se. Uh-huh. Massa symboler här också. Pryd, Bibeln på bordet med ljuset. Jajamän, som ett litet altare. Och en bild av Jesus. Och korset, symbolen. Ja. Vad är det här tavlan? Är det Kristi himmelsfärden, vad är det? Ja, det ser ut som det. Ja. Är det någon känd konstnär? Jag vet inte mycket om den där tavlan. Men... Och titta på andra sidan här. Ja. Orgel. Ja. Gobeläng. Ja, mer musik. Jajamän. Gobeläng med fåraherden. Jaha. Mycket prydligt. Ja, du sa. Du kallar det här alltså för lilla salen. Ja. Och den används alltså för igen. Vi har lite mindre samlingar. Vi brukar ha bönesamlingar här och så samlas vi till bön här före varje gudstjänst. Ja. Jag skulle vilja prata lite grann med dig om Frälsningsarméns sociala verksamhet. Ja. Jag har läst någonstans att ni söker såväl dagdrivare som arbetsamma. Nu menar inte bara Kristinehamnskåren utan Frälsningsarmén i allmänhet alltså. Ja. Man söker drinkare och nyktra. Ja. Ingen skillnad. Nej. Ni söker också brottslingar och hedliga. Ja. De första frälsningssoldaterna i England, de kom ju från de här allra lägsta, sämsta förhållandena. Ja. Det var ju prostituerade och drinkare som hade funnit Gud, frälsningen. Ja. Bedriver ni en liknande verksamhet här i stan? Vi själva har ju inte så stora resurser här inte. Nej. Men vi är ju med i RIA också som alla kyrkor. Och det betyder stöder alltså, här. Det är rådgivning i alkoholfrågor tror jag det står för. Mm. Och där finns det ju mycket kunskap just hur man ska bära sig åt. Bedriver ni samtal med folk som ni träffar ut? Det kostar ju i princip... Det kostar ju inga pengar inte. Men visst är det någon som vill ha samtal så... Men pådriver ni nej. Samtal? Nej. Eller ta kontakt i vanligt... Enkla. Ja, det är klart man pratar med folk man möter helt givet. Ja. Du står ju utanför vissa affärer här ibland och säljer stridsropet. Ja. Får du kontakt med folk då? Då får man kontakt med mycket människor. Ja. Många har ju verkar ha väldigt ont om tid, men sen efterhand så stannar man upp lite mer och pratar. Ja. Ger det några inkomster? Det gör det ju. Till viss del. Ja. Det gör det ju inga... Hur ofta kommer stridsropet ut? Kommer var 14:e dag. Det låter också här lite våldsamt ordet stridsropet. Det är mera krig det nästan. Ja, men det är ju ett krig som pågår. Ja. Fast inte på det sättet som man tänker annars. Nej. Men så mycket ont som det finns i vår värld som... Du, sen sociala verksamhet i övrigt. Ungdomar. Ungdomsarbete finns det ju också. Det finns ju en söndagsskola. Det finns småbarnsmusik. Det finns en barnkör. Och så finns det scouter för de som är lite... Söndagsskola, är det för medlemmar eller för vem som helst? Det är öppet för alla. Ja, hur många ungefär kommer det? Det är nog inte några stora skaror inte på söndagsskolan. Det är inte som förr inte. Nej. Barnkören då? Ja. Åldern? Ja, det är... Efter när man har växt ifrån den här babysången, småbarnsmusiken, så är det ju dags för barn. Det har ni också. Ja. Mm. Det är alltså framtid kan man säga nästan puberteten. Då borde jag väl slockna av med söndagsskola kanske för en del. Ja, så är det nog. Ja. Scoutverksamheten då? Vilka åldrar är det ungefär? Det börjar väl på lågstadiet ungefär. Lågstadieåldern. Du nämnde förut
Hemförbundet sa du. Ja. Det är en gång till var vad jag sa. Det är en kvinnoorganisation. Det lär vara världens största kvinnoorganisation till och med. Ja. Hur många är det här i stan ungefär då? Mellan 70-80 medlemmar tror jag det, eller 60-70. Ja, det är ja. Ja, är det inte herrarna någonting då? Herrarna, ja, de får ju komma på Hemförbundet de också om de vill numera, men så finns det någonting som heter Måndag för män som Palle Blomgren håller i. Ja. Gudstjänst, en gång i månaden. En gång i månaden. Ja. Gudstjänst då? Ja, det har den har ni, så att ni har här ja. Ibland små samlingar. Ja. Är det stora salen annars då? Då är det den som används på söndagen. På söndagen? Ja. Har ni någonting, ni har ett ställe till som ni använder och det är... Vi har ett sommarhem också. Bortom skymningen då? Ja, just det. Där har vi på lördagskvällarna hela sommaren och även en del söndagsgudstjänster har vi haft där ute. Ja. Det skiljer kanske lite grann också ifrån de andra frikyrkliga och kyrkliga samfund i vad det gäller sakramenten. Stämmer det? Ja, det stämmer. Vi har inte dop och inte nattvard. Nej, det är de två sakramenten som finns ja. I den svenska kyrkan. Mm. Thomas, det var väldigt trevligt att komma hit och få veta lite grann om Frälsningsarmén. Ja, med. Det är välkommen du fler heter Thomas. Ja. Och då tänker jag på en av Jesu lärjungar. Då. Ja, jag kan tänka mig det, ja. Thomas, tvivlaren. Ja. Mm. Har du någonsin tvivlat på Guds ord och styrka? Det har nog hänt och det tror jag nog att alla har gjort. Alla kristna människor har nog känt tvivel någon gång. Men tvivlet, det hör ju samman med tron. Har man inte en tro så kan man ju inte tvivla. Och tvivlet, det går att övervinna. Tack för att vi kom hit. Tack. Ni har nu hört och sett första delen av kristna församlingar i Kristinehamn, Frälsningsarmén. Medan ni nu ser den vackra vyn över Kristinehamns omgivningar ska jag berätta vilka som medverkat. Thomas Landerholm öppnade porten och berättade om koren. Helena Länstring sjöng Var jag går i skogar, berg och dalar. Patrik Stinsing sjöng Jag har hört om en stad. Elisabeth Selin sjöng Där rosor aldrig dör. Och Alf Eriksson sjöng Tack min Gud. Arne Bergström fotograferade och redigerade. Och jag själv heter Rune Antonsson. Programmet producerades av KLTV augusti 2003.